Men tjenare allihopa och välkommen till en ny video på min kanal. Det var väldigt länge sedan jag laddade upp något här. Det senaste jag tror jag laddade upp var Mega Man Maker och det var inte ens en video att prata i. Det var liksom bara, ja, när jag byggde. Men välkomna tillbaka. Idag tänkte jag att vi ska testa på Trailmakers. Eller jag har redan testat på det, men nu tänkte jag att jag skulle spela igenom kampanjen, eller man ska säga, för det verkar ju vara någon slags story eller typ survival mode på något sätt. Så jag vet inte mer än vad ni gör och vi har precis landat här i vår lilla farkost, så vi får se vart vägen tar oss. Och vad jag har förstått så ska man då i det här modet bygga bilar och ta sig så långt som möjligt, eller bygga farkoster. För annars finns det liksom sandbox mode och det är det jag har spelat mest. Build your... Vill ni att vi ska bygga redan nu? Drag a seat. Ja, det här kan jag redan. Ändra kameran. Ja, ja, ja. Så. Ska vi sätta där. Där vill den ha den. Sen vill den ha två små. Nej, den vill att vi ska rotera den. Då gör man så. Ett hjul. Oj. Det verkar ju som vi bara ska bygga någon vanlig liten bil så vi kan ta oss fram. Nu en, så vi kan svänga också. En slags... Den där, ja, just det. Och så sista hjulet nu då. Måste vi ha en till sån där. Och hjul. Det där då. Nej, nu vill jag att vi sätter på en motor också. Det glömde jag nästan. Inte köra utan en motor. Select all blocks, save. Och nu såg jag mina sparade reaktioner. Frågan är om... Nej, den vill inte att jag ska kunna bygga. Jag kan visa dem sen kanske. För er som inte har spelat Trailmakers, som jag sa innan, så bygger man helt enkelt fordon. Farkoster och som kan skjuta och racea och ja. Så är man i någon slags wasteland. Spelet påminner ju väldigt mycket om typ, eller det är som en blandning av typ, vad ska man säga, Mad Max och något bilbyggarspel typ. Lite Crash Mechanic heter det väl. Crash, jag kommer inte ihåg. Det liknar det här spelet väldigt mycket. Du ser hopp här och hopp och grejer liksom. Men jag kan landa på hjulen. Wow! Oh! Trailmakers! Early access. Jag visste det, det också. Oj. Det gick inte riktigt som planerat. Det är early access. Det kostar just nu 200 kronor. Men vad jag har fattat för så är det på rea ganska ofta. Och då kan man köra det. Sen kan man även testa på det i en timme tror jag det. Nej, det var en låda bara. Och då får man liksom fulla spelet i en timme och se om man känner sig redo att köpa det. Det gjorde jag och jag tvivlar inte en sekund. Alltså det var... Det är skitkul. Alltid gillat sådana här spel. Powercore, just ja. Och jag fattade som så är powercore sådana grejer som motorer och... thrusters och sånt, alltså typ raketer. Press to build. Nu vill jag att vi ska bygga igen här. Ja, nu vill jag att vi ska ha en till motor helt enkelt. Vi ska åka ännu snabbare. Och... Jag trodde faktiskt inte han skulle klara det, men det gjorde han. En till power core. Men vi har ju ingen... Ska jag bara sätta till en till motor då, eller? Ja, det skulle jag kunna göra. Oj, nu blir han mycket kvickare i steget här. Boom, aj då. Hur repara. Påminner lite om Lego Racers 2. När man är på Mars det här. Just den här kartan. Till powercore, okej. Då vill vi ha en till motor. Gå ännu snabbare. Där fick vi en bult. Right mouse free camera mode. Ja, men det visste jag. Woohoo!
lock 1x2. Ja, det är viktigt att ha faktiskt. Vi kommer inte behöva lägga till det, men nu har vi en mindre liksom building block där om vi skulle behöva. Frågan är om det, och nu börjar den bli dålig styrningen här med de här, alla de här motorerna. Jag tar den på tillbaka vägen. Där bulten. Lite Ratchet & Clank-vibbar för också, just när man ska samla de här muttrarna. Eller bultar är det ju. Aj! Det var ju skitsvårt ju att styra. Kanske inte skulle ha så många motorer ändå. Nu kör vi sakta här och så. Oop. Nice. Ha, to unlock another accessory block. Vad är det då? Typ lampor och sånt kanske. Woo. Fortsätter hit borta och se om vi kan hitta något mer. Om vägen bara tar slut. Där inne verkar det finnas något, absolut. Men jag vill mer... Oh! Köra till halfpipen här. Kanske vi behöver en starkare bil för att... Nej, det behövde vi inte. Ah! Oh, nej, krascha direkt. Oh! Ah! Den är svår att kontrollera, den här lilla bilen. Ja, vi kanske kan ta de muttrarna sen. Just den här repair-funktionen tycker jag är väldigt cool alltså. Med att bildelen typ svävar omkring. Ja, här tog det slut, här var det vatten. Vatten kan vi inte ta oss förbi. Just det, fanns det något sätt man kunde titta där? Det här är ju highlightat på kartan, så det kanske är något speciellt som finns där då. Vad är det här? Oj då. Dog jag nu? Ja. Det var inte riktigt det som skulle vara meningen. Jag tänkte mer att... Consider weight contribution of it keeps tumbling. Ja, okej. Alltså att vi måste fördela vikten jämnt över bilen liksom. Ah! Nu fortsätter vi dit vi ska istället för att köra vänster här. Checkpoint. Oh, det här! Okej. Okay. Electricity. Electricity will kill you if you touch it. Men... Hur ska vi göra då då? Ja, hjulen får vi flytta ut ett steg. Det ser jag redan nu. Då får vi ha en sån. Bam. Sån. Och där fram får vi också ha det. Då kan man göra sig multiselect. Ta med en sån. Sätta dem där. Jag tror att det hade gjort någon skillnad. Större. Ja, oh, nej. Så. Så och så. Den är tillräckligt bred nu. Men frågan är, får jag... Jag får inte nudda elektriciteten överhuvudtaget. Alltså, det gick ju fint faktiskt. Monkey flag anlagt. Woohoo! Snyggt. Nu känns den bättre också, men det märks verkligen att den blev tyngre helt plötsligt. Men den styr mycket bättre. Small grid block, det är bra. Det här är ju motsvarigheten till det 2x2-blocket som jag satt ut som är lite lättare än den. Där uppe finns ju en power core också, det är klart vi ska ta upp dem. Jag förstår inte vad lådorna gör här. Är det något man kan... På något sätt förstöra för att få coola grejer i. Och om det laggar lite är det eftersom jag kör på min
hyfsat gamla dator, så den klarar inte riktigt av alla de här gräseffekterna så som jag skulle vilja, men ja, det funkar, det är det som räknas. Här har vi inte varit förut, va? Nej. Wow. En klippa. Ah, nu råkar jag köra ner den då. Det är inte... Ah! Ja, det gick bra. It went fine. Har jag en till power core jag kan sätta ut, ja. Vi ska se om vi kan göra det här hoppet då. Åh! Här framme en ny del. 4x1 level. Ja, 1x4 snarare sagt. Nice. Vi kanske kan lägga till den här extra motorn då. Där får vi göra det här snyggt också. De här är ju inte symmetriska. Och den sista motorn får vi ju göra så med typ. Och de här. Den här får ju vara åt det hållet och den får vara åt det hållet. Så. Snyggt. Snyggt. Det är lite Mullimäck-känsla över det här också. Hitta delar, bygga om bilen. Power core. Oh, raw engine. Nu kommer det kraftgubbar. Raw engine unlocked. Den är ju mycket tyngre i och för sig, men... Oj, nu är det något som låter där borta. Frågan är om jag kan sätta de motorerna så. Kommer det förändra min bils svängradie? Vi ser. Vad är motorer där? Raw engine. Varför får... Jaha, den kostar 2 power cores. Ja, men då struntar vi den tills vi hittar den till då. Den är en liten loop-i-loop. Oh, bug flag. Aj då. Unlocked. Det där gick inte jättebra. Fortsätta den här vägen igen. Vi skulle kunna köra first person också. Eller inte first person, men så här. Nästan first person. Man kan sitta i, alltså se från karaktärens ögon också. Men det här tycker jag var skönare. Jag brukar faktiskt köra så här i racingspel. På racingspel så har det inte kommit ut något alltså riktigt bra racingspel på länge, tycker inte jag. Jag fattar för att det här Gran Turismo Sport har blivit en jättebesvikelse för att det finns jättelite content och så påstår de att ja, men det är typ det är bara ett mellanspel liksom innan Gran Turismo 7 eller 8 eller vad det är nu. Jag håller inte koll på vad det är för siffra. Area cleared. Congratulations. You made it to the first... Ah, vi har missat delar. You can always teleport back here from the map. Okay. Let's keep going then. Eller vi kanske ska avsluta detta här så blir det runt 10 minuter. Oj, där uppe är en fågel. Det är det. What? Se om vi får en bättre vinkel av honom. Eller den. Där. Så majestätiskt. Ja, ja. Det här var i alla fall Trailmakers. Ett väldigt roligt spel som jag rekommenderar för de som inte har testat det än och gillar racingspel. Jag skulle vilja inte säga så jättemycket mer. Ni får jättegärna lämna en like, en kommentar och prenumerera så syns vi i nästa video som förhoppningsvis också är Trailmakers. Hej då!